Hej, jag heter Barbro Svensson och jag vill berätta för dig hur du med små medel kan vara med och rädda liv. Genom 90-kontot eller sms så kan du enkelt ge en gåva som oavkortat går till Ankarstiftelsens otroliga arbete. Ankarstiftelsen, det är en svensk hjälporganisation med helt vanliga människor som vill vara med och förändra världen till det bättre. Alla medlemmar arbetar ideellt och mindre än 1% av de pengar som samlas in går till omkostnader. Ankarstiftelsen har sedan starten 1997 byggt över 100 skolor till barn runt om i världen som annars inte skulle fått en chans till utbildning. De ger utsatta kvinnor möjlighet att starta egna företag så att de själva kan förändra sina liv och försörja sina familjer. De arbetar också med sjukvårdsinsatser, fotbollsskolor för barn från högriskområden. Och de har tagit fram en revolutionerande metod att rena vatten från dödliga bakterier för nästan inga pengar alls. Och hur vet jag nu allt det här? Jo, för att jag är engagerad i Ankarstiftelsen. Och jag har sett all glädje som de sprider med egna ögon. De förändrar världen till det bättre, en liten, liten bit i taget. Och jag vet det här för att jag har sett det med egna ögon. Jag var ju nere vid Amazonfloden och besökte många, många indianbyar och såg alla barn hur glada de blir för att gå i skolan. Så ge din gåva till Ankarstiftelsens 90-konto eller skicka en sms-gåva, 100 kronor per sms. Skriv bara Ankaret gåva till nummer 72970. Jättebra. Tack ska du ha för din gåva.